Idag har vi samlats för att bevittna vigseln mellan Cornelia och Christian, som idag ska ingå äktenskap. Så en bekräftelse på att de vill stå troget vid varandras sida. De ger varandra stöd och den kärlek som deras fortsatta liv tillsammans ska präglas av. Från första början var jag säker. Kan göra vad som helst för dig i världen. Aldrig varit mer uppenbart sen den dagen när det är du och jag. Jag ska sluta åka taxi utan skyltar. Sluta leta efter kaos eller fylla. Jag ska lägga mig i tid för dig. Börja gå i terapi för dig. Hädan efter ska jag vara bra. Ska jag vara bra för dig? Hädan efter tänker jag efter. Jag ska vara bra för dig. Ska vara bra för dig. Jag vill inte glömma hur det kändes. Men jag orkar inte minnas allt som hände. Allt jag gjorde innan vi blev två jobbar jag för att bli bättre på. Vad du än kan tänkas göra som är dåligt kan det alltid vara oförlåtligt. Du kan skrika eller hata mig. Jag tänker ändå alltid välja dig. Hädan efter ska jag vara bra. Ska jag vara bra för dig? Jag tror den här dagen blir ett fint minne. Inte bara för brudparet utan också för alla er andra som har hedrat dem i er närvaro. Hädan efter tänker jag efter. Jag ska vara bra för dig. Ska vara bra för dig. Georg Christian Trolin, och nu tar denna Cornelia Kutsinas i den hustru att älska henne nöd och lust, att dela ett liv med henne och vara henne trogen. Alla andra var så prydliga. Tar du Cornelia Kutsinas, denna Georg Christian Trolin, till en make att älska honom med nöd och lust, att dela ett liv med honom och vara honom trogen. Ja. Hädan efter ska jag vara bra. Hädan efter ska jag vara bra. Ska jag vara bra för dig. Då förklarar jag nu för äkta makar. Hädan efter tänker jag efter. Jag ska vara bra för dig. Ska vara bra för dig. En kall vinterkväll i Fålhagen satt du och jag och kollade på en populär zombiefilm. Nej, en zombieserie som heter The Walking Dead. Och rätt så snabbt så drog jag slutsatsen. Man ska aldrig krama en zombie. För att då blir man ju biten och ja, ödet är ju att då blir du själv en zombie. Varpå du säger... Om du var en zombie så skulle jag gå fram och krama dig så att du också blev en zombie. Du är mycket glad och stolt pappa Cornelia. Du har utvecklats till en välskapt, välutbildad
en stark kvinna med hjärta på rätt plats. Jo, Christian, det var ju många år sedan som vi kom till Sverige. Det var 89 och vi kom dit 1 april. Men det har ju gått bra i alla fall, tror jag. Ja, det gick snabbt att inse att dina bästa kvaliteter finns inom dig. Och det är det som jag älskar mest hos dig. Och jag är stolt över att kunna kalla dig för min fru. Jag älskar dig. Och jag älskar oss. Och jag ser fram emot att få spendera mitt liv tillsammans med dig. Tack Bobo för att du är min och för att du valde just mig. Och jag tycker det syns verkligen i allt det du gör, Kri, hur mycket du älskar Cornelia. Det är riktigt fint. Så att vi brukade säga att vi var systrar. Och det är så det känns. Hans klädsmak som lutar åt XXXL-brallor ett tag där. Skejtarmodet. Och jag känner att här någonstans så vänder det. Här börjar jag se upp till min lillebror. Han har alltid tagit cigaretten så här. Du vill alltid allas bästa. Och genom åren så har du stärkt mig väldigt många gånger, så att jag vill bara säga det, att jag är väldigt tacksam att ha dig som vän. Cornelia och Christian, Lena och jag önskar er lycka till, att ni verkställer era drömmar för framtiden, och ni ska vara säkra att vi kommer att finnas bredvid er i alla väderslag. Lycka till, kul att ha dig i familjen nu, som vi redan hade i viss utsträckning, i ganska stor utsträckning tycker jag. Och jag hoppas att nu vi kan fortsätta bygga på ett förråd av minnen och anekdoter som en stor familj. Men det jag mest bara vill säga är att jag är så riktigt själaglad över att få fira den här dagen mer, skapa ännu ett minne. Så jag vill bara säga att jag tycker att ni ser jättefina ut tillsammans och vill önska er all hälsa, välgång och lycka i er framtida liv tillsammans. Skål för er! För brudparet så önskar jag er all lycka och kärlek. Skål! Skål! Ja, så skål för oss! Skål!
Skål. Som sagt, det här är en jättelycklig dag, men det finns en person som inte längre finns med oss och som jag saknar med hela mitt hjärta, och jag kommer antagligen börja gråta nu, men det känns fel att gifta mig utan att Minna är här. Så jag vill att vi alla ska tända våra tomteblås och tänka på henne, för hon skulle vara här idag. Så när jag tänder mitt tomteblås så gör ni också det, och så tänker vi på henne. Och sen så går vi hem och dansar natten lång för hennes skull och för vår skull.